Känner du odören här inne? Jag dör. Mm. Jag dör. Vilken odör? Det är my joke, you know. Har du sett den här? That's got no alcohol. Look at my new pants. Captain America. Yeah. I'm so tired of these fans. I'm so tired of all metal fans. I will go plastic. Hello. Having some fun on tour. Go big label. Om something with the change. Hör texten nu då? Ja. Det var kul. Stockholm, ni är ju för fan helt jävla galna, men älskar. Fan vad grymt. Det där är metal, det där när man svimmar, när man skriker. Jag var död för typ 0,1 sekund. Såg du han? Jag får skrika på metal crew. Burpar du ihop eller? Ja, han stod inte så här. Det blev svart. Då stod jag så här och så bara... Jag tror du hade feeling, ja. Bra att det såg ut som det. For those of you who are not familiar with it or haven't seen the earlier episodes, this is the real man's version. It's not in bags, you know, cheating. So just squeeze some between your fingers. Up there. Or, you know, between your foreskin and your... First gay division and that. Yeah. Oh shit, and that just confirmed it. Grenade. It's a good hair day today. Yeah, somebody actually made a fan page. Not about me, but about my hair. So apparently my hair is pretty awesome. And I love it. Du slår upp cheese i ett lexik och så är det en bild på Chris. Let's post it on your hair page. Yeah. Oh, a little bit bigger, I forgot. I forgot his hair? Yeah. That's so unforgivable. Oh, what an artist I am. Oh. Chris, look into the camera. Awesome. Oh, that was jobbigt. Sabaton, Sabaton. Det är sättet, ja. Det är sättet, här står vi och väntar nu att de ska skrika lite mer. Ska vi gå upp och spela 18 år? Ha! Fuck det står aldrig, det finns inte att det ska vara svettigt. Yes! Bajsar du på dig nu? Va? Bajsar du på dig nu? A successful prank. Pizza hjälper säkert. Pizza hjälper mot allt. Turtles vet ju det. Turtles är dumma i huvudet, de äter ju glass på pizzan. Ja, det är ju gott som helst. Nej,
Fan också. Om turtles inte vore utrotade som de är så skulle jag fan döda dem. Allihop. Fan är det här? Hata turtles. Fy fan. Stoj. Oj jävlar. I helvete. What happened to me they want to kill? Follow here. Kills this gig. Ska vi kul. Nu kommer Chris handla grejer igen. Plastsaker med elektronik. De sa det var en skalbagge på järnbarken, vet du. Den sitter och knaprar på barken där, vet du. Så hjärnan blir mindre och mindre. Kan inte vara så jävla mycket kvar nu. Hejsan svejsa. Now we're on the road again. Europe. First off, we're going to Poland. Which is gonna be fucking great. I mean, Polish people, fucking awesome. Polish Panzer Battalion. Can't wait to see you guys. So also, is really, really, what should I say, happy or something? I don't know. We're gonna meet up all the guys when we come to Poland. They're gonna fly in. Well, it's gonna be cool. We have some new guys in the crew and stuff. Some by the way, meet our new guitar tech guy. Yeah, this is Chris Buckley. Chris Buckley, really nice guy. Oh, thank you. No, I'm just kidding. They don't know me. Also, it's gonna get really confusing because we have two Chris in the band now. So. I'm eating cheese balls, which is spicy. Really spicy cheese balls, which is well a menu. Those are Chris's balls? How do my balls taste today? Really good spicy balls, Chris. Well, it's boring information. It's just why spicy. Why not? Sometimes I don't recall or remember when the banks are gonna come, so I'm like, to hell with it. No, I'm just like, I think you play better, actually. Play faster. Play faster. Now I've been scared sometimes when I'm not. I know it's coming, but it just comes. It's like the one in Stockholm now. I couldn't hear snow is high. So it's like, is it gonna count in? Boom! Like, but he was way too fast. Yeah, he was way too fast. Yeah. I mean, bass isn't a real instrument anyway, so. Clap attack! Yay, yeah, clap attack! Är det nu än en gång med katt igen? Och han är en jävla kattjävel. Det har jag sagt. Alls hårstrått. Fy fan vad äckligt. Säg mig Chris. Jag blev lite orolig. Du ska försvinna så här. Jag har fläkt på mig hela tiden. Inte jag superfläkt. Ja, det är Carola-fläkt för fan, mitt hår bara. Syntes här. Väldigt effektfullt var det. Oj, hur coolt som helst. Jag bara, yes! Såg du han som skrek hela tiden? Chrissy Bird, Chrissy Bird. Menar du? Ja. Det var du. Ja. Den var rolig. Jag vill också. Nej, fan eller? Jo. Nej, han inte driva mig nu. Du är för flottig. Du är för flottig. I alla fall, en legendarisk spelning ägde rum. Med Yngby Malmsting 1989, live i Lenegard. Gjorde det på den tiden. Och här rullar man nu. Enda vi saknar är Anders och Jens Johansson. Ska jag göra lite knä? Det ska bli spännande, helt seriöst, att se Sankt Petersburg. Det är lite så här. Faktiskt jättekul, jätteintressant. Man såg live in Leningrad med Yngve Malmsten som stod där och hoppade och värmde upp. Vad fan gör du? Get him! Get him! Kolla, den där. Kolla. Nej, du är ju fail! Snyggt! Fan! Du är helt snyggt! Jävlar! Aj, aj. Ja, vad var? Jag skulle säga... Sluta skrik! Äh, dra åt helvete! Ah. Det ser ut som en pappa. Det är så jävla fula. Filma bort. Oh! Oh! Flashback! Flash! Oh!
Stämskruvar. Chris spelar bas. De vågar i alla fall visa min gura framifrån. Det gör de inte med Fender. De bara, nej fan, visar man båtsidan. Det är de här skitgura. Fast det var lite för lite med den här smagen på dig. Mm, det har de stoppat på dig istället. Jag ser det. Du har två, vad heter det? Growing by the hour. Vad tycker vi om molnen som har blåst in över oss nu? Underbart! Mums! Wonderful! Du är faktiskt upprörd över att vinna det. Äntligen börjar regna. Jävla urlattning nu är det här. Helvete, tugg! Fan vad trevligt! Det blev jävligt mycket pyro ikväll faktiskt. Vi satte in två extra rådor för vi hade så jävla mycket pyro att ställa av. Ja, så det blir. Det måste jag få överraskning. Jag hade ju vunnit om jag hade förlorat. Precis. Spöa både på Thor och Thobbe. Jag minns inte att du har spöat mig. Okej. Kör då. Vad är det? Två månader nu? Mm. Två månader. Det är det längst uppehållet vi har haft någonsin. Det känns ju helt sjukt. Det är tre sista gigen här nu. Sen är det julledigt och nyår och allt sånt där tjoller som ja, man ska vara med om. Ledigt, vi ska fan göra en skiva. Det är inget ledigt. Ja, med mjukisbrallorna, på med kamobrallorna. Måste lysa åt Chris så han ser vad han tänker. Känns det som att det är ganska mer på. Ja. Otrevligt. Var man fast? Ja, jag vet, men jag trodde det var fotlöst på riktigt. Is this one of these up against the wall situations? Meine liebe Freunde. Oh, meine. Merry fucking Christmas to you, bastard. Här sitter vi nu med grodan kör mitt vatten. Han har så att säga en pumpa på magen då. Så nu ska hon titta på något grafiskt innehåll på telefonen in. Åh, herregud, nu blev han alldeles till sig så bra. Han börjar svettas lite där va. Nej, vi får helt enkelt ge honom en andningspaus va. Tjingeling! Rörland, alltså. Du är så jävla bra. Korv! Men ibland jag har tagit korv på bussen. Men den tröjan. Ja, det ser ut som du är ännu större än vad du redan har. Men nu får du lugna dig. Så är jag fet och den där tröjan ska göra att det ser jättefet ut. Och käften allihop. Yngve fet, han lyckades ändå. Fan, nu åker vi! Nu är det jävla fort! Det går för fort! Det går för fort! Fan, nu är det slut! Fan, tror fan det gick sakta. Fan, det är bara två hästar i kärran, va? Jag höll på att gå in i den. Jag såg bara soffa. Jag tänkte, jag går in dit istället. Så bara, fan vad äckligt. Jag kom till här och så bara... Fan, du är jag. Big fat cat. Even bigger and fatter. Just det, för min horror fan club. Just some background on James' phone. Yeah.
Som fjärran. Bronchitis. Det är väl inget fel, jag gillar öl och god mat. Och vad händer nu då? Ja, det är väl liksom... Får inte igen byxorna. Fan vad bra! Lite bastu, lite båda idag. Ja. Bara moget liksom. Det är totalt kaos i hjärnan alltså. Jag fattar ingenting. Vad ska jag göra med gitarren? Ska jag sitta och spela gitarr i bastu? Thobbe har inre kris för han vill spela gitarr. Vilket han inte vill få göra så mycket idag. Men då kan du lika gärna dra åt helvete, Chris. Hej! Du vill basta? Nej, vad fan. Vi får ett jävla stan. Och du sitter och spelar gura. Nu är fan mycket mer kreativ. Basta är ju dessutom för vetlingar. Ja, så kul. Man är inte nervös för att spela fel om man säger så. Man är nervös för hur man ska liksom hålla intresset uppe och sådär. Ja. Det är lite, ja. Ja, precis. För det har vi annars Jocke till. Ja. Fan Chris, jag ska spela snabbare än dig ikväll. You wish. Det är ju extra kul att vi gör det här. Att det är första klimiken just här. Ja, att det blir just här. För jag är uppifrån Norrland också. Så. Mm. Det man brukar säga. Vad heter det ordet? Det är en... Det är en lerkruka. Nej, det är en skräckblandad förtjusning. Så är det. Ja. Chris tänker inte lika snabbt som han spelar. Det gick en sträng för mig. Nej. Ja. Fan vad cool. Fan vad cool. Men vi skiter i det, vi kör utan det. Det är ju fastnat bra, det jag har lärt. Ja, jag vet. Hej. Det är morfar det. Åh, trevligt. Sivert. Och Nancy. Ja. Man ska ta sig en... June.